Vad heter Fröken Snusks största hitlåt? Something about horse. Rid mig som en dalahäst. Rid mig som en dalahäst. Jag kan faktiskt se dig när du dullar fram mitt. Vad heter CJO i förnamn? Carlos? Nej. Jag vet inte. Nej men gud, jag har inte frågat vad elak jag är. Det är helt tomt. Charles. Charles? Charles. Jag visste det. Förlåt CJO. Maria Sör är yngst i Mello i år. Hur gammal är hon? Är hon yngst? Jag tror att vi... Ja. Är hon 21? 18. 19 år gammal. Men gud, vad hon är duktig.